Jag har gått den här kursen Performance och den var helt fantastisk. För mig personligen så kände jag att den här kursen kanske inte passar mig, för jag kan inte koreografi. Jag har aldrig gjort en koreografi i hela mitt liv. Men där hade jag fel, för att det handlar om så mycket mer. Det handlar om tänket på hur man sätter ihop en bra uppvisning eller show. Hur man tänker på variation, hur man kan jobba med musiken. Jättemycket små smarta tips som jag fick med mig från den här kursen. Jag kom hem med väldigt mycket energi och det ska bli fantastiskt roligt att sätta sig ner med en grupp människor och skapa en häftig show tillsammans.